Det var Benny. Det var fan att vi gör nu. Den lysande dildon. Hallå Adam. You have sacrificed like no other. You looked into an abyss, bowed to false kings, and suffered uncountable betrayals. Knipp igen käften och får det gjort för fan. You were humiliated, imprisoned, manipulated. Vad konstigt det är när man tänkte att det var en dildo. Still you gave up everything. Står där och pratar, håller den och känner sig så här glad och... Han bara, nu jävla, jag ska göra det. Hon flyger till och med. Ja, fan vad illa, de blir ju syskon. Kom igen, dö, gör det, min bror. Det är fan vad äckligt. Just do it already. Han fick ju en present. Han bara, okej. Okay. Okej då. Va? Snipp, snipp. Fan. Ja. Ja, så kommer också ju. Ja, sen så är det. To be continued. Vad fet. Aldrin, det är ju han, dildomannen. Ja, men. Han ska vara på sin sida. Amen. Vi kommer att stoppa honom från att begå otukt. Amen. Incest är inte alltid bäst. Nej. We are here to stop it. I'll get to you as fast as I can. Det är bara incest, familjefest. Obelix till dig. Det är fan. Open the door. Open the door. Ah, öppna dörren. Släpp taget på dina ben. What? You can do it. I can't. Kom i ekot, Amma. Så jävla bra. I can't. Just do it, brother. Fy fan, kan vi inte vara döda bossen så vi slipper det här? Ja, det är sjukt. Lite va? Kolla, där står han. Nej, det var inte han. Men så jag kan säga att du märker när det är dags för bossen. Åh. Nej, jävlar. Vad är det som händer? The Guardian blev ju så. Ja. Du är rot. Tack. Jävlar, alltså det är så mycket färg så jag vet inte ens vad som är vad. Det är ju någon där uppe i alla fall. Du är... Nej, det är alla fan. Alla djuren är här på att ta sig in. Nej, då kommer Rasmus där efter. Jag orkar inte, fy fan vad gott. Det är inte roligt det här för fem år alltså. Det är sista gången vi gör något sånt där. Allting blir bara så fel. Åh, oh, fy fan. Oh, no. Inga mer ljudklipp nu bara. Nej. Snart kommer det. Sitt och vänta bara. Ja, det kommer film också. Ja, nu har vi den. Ja. Jag betalar det, det är lugnt. The end of the story. What happened with the glowing dildo? Nu får vi se klimaxet. Oj. Nu... Oj. Han är så lite tårögd. Nu kommer. Ja. Var är systern någonstans då? I hans Mr. Grey room, typ. Ja, där är hon. Nej, omvända rollen. Aj, vad fan är det som händer? Ja, han tänker väl fortfarande på det. Ja, är det nu? Finns det ingen återvändo, tänker han? For freedom! Nu blir jag körd alltså.
Nu finns det fan ingen återvändo längre. Nej. Nu har du varit min syrra igen. Kom här, lägg sig fan och förutsäkna. Ja. Jag tänkande. Oj, oj, oj. Oj, det var många tentakler där, du. Fel hål. Oj, oj, oj. Rakt in ett röd ögat, det har man sagt. Fan. Ja, det var verkligen fel hål. Ja, hon blev skitförbannad. Åh, fy fan. Fan, vad lack hon blev. Det står jag dock. Där var de med. Men att hon hade såna huggtänder i... Nej. Dimefriset. Oj, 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 oj. Jag visste, jag fan också in där. Nej. Fan. Nej. Åh, oh, jävlar vad surt. Vad har vi brunögat någonstans då? Nej, jag tror det är ett annat mål. Ja du, fy fan. Nej, man får inte skjuta den bakifrån. Den är immun. Immun bakifrån. Fy fan. Nej, hon är förbannad nu. Nu kommer inte tentaklen här, nej. Nej, oj, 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 oj. Nu är hon lack. Du är förbannad på riktigt. Tentaklen är framme. Ligger där och vann. Now where's my sister? She's not here. Vi sköt ner hennes röv. Du vill inte se henne nu. Hon ser ut som ett rövhål jag innan. Ja, då har jag. Hej. Hon ser ut som en insida av ett rövhål. Som en Deadpool, ni vet. Ja. Ja, nu har ni ju ett riktigt roligt quest att göra. Alltså, är du sarkastisk nu eller är du... Så in i helvete. Här är det. Hittar du? Ja. Det var en gömd hola. Ja, just det. Det är big black hole. Vi tog bort den. Ja, streamer du på så. Har vi kommit tillbaka till det här nu? Ja, det är klart.